Nu ska vi koppla om det här förtillverkade, ska vi kalla det, draghjulet. Så ska vi hissa upp röret cirka 3 meter i luften så vi får en jämn fin båge. Och den här ligger rullad, så det här ska styra röret. Så att när de drar med borren från andra sidan, då kommer det här att glida i röret utan att bli skador. Och så får man den här jämna fina bågen. Sen har vi nästa kranbil som kommer stå cirka 40 meter bort och gör samma sak. Vi får en jämn fin båge på hela sträckan. Sen det är att det är lite hög skarv på kanten. Främre hjulet går jättebra. Bak det första hjulet åt det hållet går jättebra. Men sen när det kommer till hjulet som är närmast här, då har en viss tendens att fastna. Men nu har vi prova en ny teknik. Försöka hänga med när vi passerar och sen knycka tillbaka så vi får en liten knyck över. Nej, jag tycker det ser bra ut. Den följer linjen bra och den ligger jättebra där borta också. Faktiskt. Och då är tanken att jag lägger mig ungefär under trädet. Sen får vi se hur pass under trädet jag kan gå förhållande grenarna. Men det är cirka 3 meter vi ska gå upp ungefär. Och viktmässigt och allting funkar här, så det är inga bekymmer. Frågan är alltså om det inte är bättre att han ställer sig framför här. Det var det, eller? Ja, så att vi får den lite mer, att vi följer ner den lite. Ja, att vi liksom har där och det är där borta. Det är, jag vet inte riktigt vad... Nej, poängen är att vi ska få ner den. Men... Det är tyvärr kritiskt. Ja, det är när nu rören skulle börja dras så konstaterar man ju att kranarna orkade inte lyfta så högt som vi trodde. Så att det är en liten klack här som ger en brytning på rören som vi inte uppskattar. Så därför är det en grävare på gång då som ska schakta ner den där så att vi får en snyggare vinkel och snyggare våg in på rören. Så att snart är vi redo igen. Nu har vi dragit igenom 150 meter rör och 50 meter på rör nummer 2 och det flyter på väldigt bra så att vi får hoppas att inget oförutsett inträffar nu. Var det ingen som såg det här? Nej, vi hann inte med. Den här muffen är förstörd. Ja. Den här är förstörd. Men det här har gått tvärs igenom svetsbandet. Nu har ingenting som tätar. Det enda som håller tätt nu det är den krympuffen som sitter innanför. Och den här, om vi... Thomas har extrudermaskinen i sin bil. Mm. Om vi slipar den så att den blir slät så den inte fastnar någon annanstans. Mm. Och så lägger vi en extrudering så här. Att vi plastar igen det där helt enkelt. Måste Thomas komma hit? Ja, det är han som har den i sin bil. Hoppas jag. Svetsbandet är ju bara så där brett. Ja. Men vi kör väl igenom vagnen här så svetsar ni på andra sidan. Nej, det gör vi inte. Jag vill lugna oss. Du tar det på en gång. Det som har hänt är att den har släden som rören glider på har fastnat här på den kanten.
då har det gjort att den slet fast och slet loss den här delen. Det innebär att det blir en halvtimme försening ungefär. Skulle jag tro. Tills de har fått reparera skadan och lagt på en ny band runt omkring så det blir tätt. Det är verkligen en underlättnad. Det är en befrielse när problemet är löst. Att ta sig över till Djurgården och äntligen få kunna leverera fin fjärrvärme till Djurgårdssidan också. Ja, det landar borta, för det är där jag har tänkt att ja, precis. Så att det verkar ju hoppfullt. Vad gör du nu då? Lite ja, så att det är hårt. Man är inte precis.